Jaha, mina vänner. Välkomna till det här samtalet om IoT. Infrastruktur för IoT och, ska vi kalla det, rådigheten över denna infrastruktur. Till min hjälp i det här samtalet så har jag fyra personer. Det är Mikael Ek som är vd för Stadsnätsföreningen. Cecilia Eklund, kommunikationschef på Helsingborgs stad. Bosse Lindberg som är chef för AO, affärsområde kommunikationslösningar på Öresundskraft i Helsingborg. Och Jan Lindqvist som är stadsnätschef vid Affärsverket i Karlskrona. Välkomna ska ni vara. Tack. Tack. Tack, ja. Tack, tack. Tack så mycket. Tack Johan. Tack Johan. Vi ska ju också som alla andra talare säga att det här filmas så att ni vet det. Vad gäller GDPR-regler och så vidare. En kort fråga innan vi börjar. Hur många här är det som på ett eller annat sätt jobbar med IoT? Får jag se hand upp? Det är några stycken. Halvvägs. 7-8 stycken. Hur många är det som använder IoT direkt i sitt arbete? Hand upp. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, det är några stycken. Intressant. Välkomna. Bra. Hörrni, det pratas mycket om IoT. Jag har varit på seminarium igår. Mycket spännande. Det kommer diverse undersökningar. Ericsson gjorde en uppskattning här tidigare i år. 3,5 miljard mobila enheter pratas det om. Gartner Group som gör uppskattningar i de här sammanhangen pratar om 20 miljarder uppkopplade prylar år 2020. Det är enorma volymer vi pratar om. Men jag tänkte vi skulle backa lite grann. Och så ska vi försöka definiera vad är IoT? Och jag skulle vilja börja med dig, Bosse. Förklara kort för oss som inte kan tekniken. Vad är det här? Det var ju en skön fråga. Jag brukar förklara det med att i grund och botten prylar som pratar med varandra på något sätt. Och egentligen utan att en människa i grund och botten är inblandad. Brukar bestå av någon form av sensor, någon sorts kommunikationslänk, någon tänkare, en processor som tolkar den informationen. Och sen den sista pusselbiten brukar vara någonting som styr, alltså att man gör något. Och det som egentligen är ju att automatisering är oftast väldigt mycket likt IoT. Det som gör IoT annorlunda det är ju att helt plötsligt kan de här prylarna sitta isär. De behöver inte fysiskt vara ihopbyggda som vi är vana vid automatiserade processer. Vi kan ska säga det, IoT, Internet of Things, eller sakernas internet på svenska. Och då tänker jag så här, sakernas internet, hur skiljer sig det från det vanliga internet? Ja, det är just det. Det är saker, det är inte du och jag. Det är prylarna som pratar med varandra. Av det, men det är sakerna som kommunicerar. Ja okej. Okay. All right. Vad kan man då göra med de här grejerna? Jag har förstått att man kan göra en mängd olika saker. Om Janne, ni jobbar med det här. Ge oss exempel. Hur tänker ni? Ja, vi tänker ju som då bredbandsverksamhet att vi egentligen har förlängt vårt fibernät med en trådlös del. Egentligen, vi har sysslat med IoT ganska så länge. Det vi gör nu är ju att vi kopplar upp saker som man normalt sett inte har kunnat koppla upp innan genom att det är batteri i de här sensorerna. Så att det skapar en enorm potential. Man kan skapa en sorts medvetenhet i en stad, i ett företag. Så att det har en väldigt intressant och stor potential. Men det låter ju lite luftigt. Medvetenhet. Ja. Kan du ge konkreta exempel? Man styr ju övervakar med dem. Man plockar ju in alla de här sensordatan och sen så gör man ju, visualiserar man det här på något sätt och då får man ju någon form av stadens kontrollrum som på något sätt kan mäta och styra egentligen saker som vi alla kunde styra innan. Man kopplar upp blommor, man kopplar upp hundar och allting sånt här som man inte har gjort innan. Det blir väldigt nytt för oss då, som ändå har hållit på med IoT ganska länge. Okay. Cecilia, jag såg från Helsingborg så hade ni kopplat upp livbojar, var det så? Ja, precis. Vi gick från livbojar. Berätta nu för alla, vad går det här ut på? Nej, men vi ville ta det från det här med soptunnorna, som det är många som har gjort, till att även
Nej, men när en livboj har använts eller lyfts av så mäts det av och så känns det av och så kan vi direkt veta att här behöver vi åka ut och sätta upp en ny. Så livbojen talar om att jag har blivit flyttad på, kom och gör någonting med mig. Exakt. Ja. Okay. Och det där behöver vi ta vidare, för det är ju väldigt många, det där är ju sånt som vi har gjort mycket tidigare. Liksom. Vi från Helsingborg har ju legat ganska mycket i framkant med, det är många som tar soptunnorna som ett exempel, eller livbojarna som berätta ett exempel. Berätta om soptunnorna, vad gör man då? Det är likadant där, innan så har vi använt väldigt mycket resurser i att åka runt och tömma soptunnor runt om i staden. Och så är de kanske bara halvfulla eller inte fulla alls. Och de här soptunnorna känner jag av när de är fulla, och när de då är det så går den sensor in till stadsbyggnadsförvaltningen så att man då åker ut och tömmer dem istället. Och det genererar ju mycket mindre arbete och mindre transporter och är mycket smartare så att säga. Så det är någon form av effektivisering? Exakt, ja, definitivt. Okay. All right. Men då tänker jag så här. Vi håller oss kvar på grundfrågan. Vad är IoT och vad betyder det för oss? Jobb och sysselsättning. Ja. Om det nu inte behövs lika många som åker runt och tömmer soptunnor eller kontrollerar livbojar, så kommer jobb att försvinna här nu, eller hur? Nej, men jag skulle säga att om vi ser på kommunen och den finansieringsmodellen vi har för kommunen, så är det ju så att vi får ett sämre skatteunderlag framåt. Vi ser att allt fler blir äldre. Vi har väldigt många yngre. Vi har en liten grupp av människor, eller en mindre grupp av människor som ska se till att arbeta. Och vi behöver bli mer effektiva. Vi behöver se till att de som faktiskt arbetar med rätt saker. Så jag skulle säga att det är en effektivisering som gör att vi egentligen får mer kundkontakt och mer kontakt med människor som verkligen behöver träffa oss. Och att de här momenten som vi kanske kan se att vi kan använda den nya tekniken till, där kan vi gå in mycket tydligare och få hjälp i det. Och egentligen spara den mänskliga kontakten till de mötena. Vad jag hörde dig börja med att säga är att IoT, sakernas internet, det kan vara ett sätt att möta framtida krav. Exakt. Kommer det nya affärer att uppstå, Bosse? Kommer vi att se mer? Ja, jag tycker egentligen är det två höga om man delar in nyttan av IoT. Det ena är just effektivisering, höja kvaliteten. Det är liksom kanske den största delen, i alla fall just nu, för det är ganska lätt att räkna på. Vi vet vad vi gör, vi vet hur det skulle kunna förändras. Den andra är ju att skapa nya tjänster, nya möjligheter, sånt som inte var möjligt innan. Och speciellt när man pratar om de här nya teknikerna som vi nu har börjat applicera här i Helsingborg bland annat, med möjligheten att sätta sensorer där vi inte tidigare kunnat gjort utav ekonomiska tekniska skäl. Helt plötsligt så kan du skapa nya värden, nya möjligheter som inte varit möjligt tidigare. Så det skapar både nytta, affärsmöjligheter och förbättringar. Ja. Och där ser vi ju dels det här med så många äldre som det blir. Vi får en, och det är ju jätteroligt, en befolkning som lever längre. Men hur möter vi upp den här stora gruppen människor och ser till att de får trygg omvårdnad och oftast i det egna hemmet? Det tittar vi jättemycket på nu med, som Dina Åbing sa igår, vår socialdirektör, tittar på att tillsätta ett helt digitalt team, för det går för långsamt. Vi måste vara mycket snabbare i den utvecklingen, att se vad kan vi göra här för att möta upp de behoven som finns. För vi kommer inte vara tillräckligt många som kan ge den omsorgen. Men också, som vi tittar på nu, trygghetsfrågan. Alltså, hur kan vi använda den här nya tekniken för att, eller den är ju inte ny, men hur kan vi utveckla det ännu mer för att skapa en tryggare stad? Okay. Det är jättespännande. Så någon konklusion är att IoT är på väg in i princip i alla delar av vårt samhälle? Ja. Alla delar Absolut. Av vårt liv? Ja, okej. All right. Vi ska prata lite teknik, och det här ska inte bli för mycket teknik nu, jag lovar. Men om jag har förstått det här rätt, så finns det olika tekniklösningar. Man har en sensor någonstans här borta som sänder en signal till någon här borta, och sen så hamnar datan hos den som då äger sensorn, antar jag. De här sensorerna som skickar data, de kan vara lite av olika slag och så vidare. Det finns något som heter NB-IoT, det finns något som heter Cat-M1, det finns LoRaWAN som ni använder i Helsingborg. Mikael, 5G är på väg in här också.
Ja. Berätta. Ja, men det är ju så här, IoT är en företeelse som har funnits ganska många år på olika sätt och vis. Det är väl nu som egentligen samhället, när man pratar om digitalisering, skulle jag vilja inleda med att säga det, att det är nu som vi då börjar se tillämpningar i volymer. Och då är det ju viktigt att man har både en öppenhet och en transparens, skulle jag vilja säga, i de här bitarna, att man inte stänger in sig i olika tekniska lösningar på olika sätt och vis då. Vi pratar en massa olika tekniker. Jag är inte heller teknikkunnig, så ni behöver inte vara oroliga. Jag tänker inte ge mig in på allt för mycket detaljer i de här bitarna. Men det jag skulle vilja komma till, det är att innan vi kommer in och säger 5G, så är det ju så att vi har en god förutsättning att kunna sätta igång med IoT-fieringen, som jag säger, i Sverige. Det är ju att vi har ett grundläggande bra lokala bredbandsinfrastrukturer där man har ofta ett väl finmaskigt fibernät utbyggt, och det är ett bra fundamenta för egentligen nästa steg i de här bitarna. Och den IoT som växer fram nu, den är ju bara början egentligen till det vi ser framöver. Men IoT är ju så mycket mer. Alltså IoT är ju faktiskt mitt larm hemma. Jag har massa sensorer som håller koll på dörrar, fönster, brandsensorer och så vidare. Det är också en del av IoT-samhället. Men det som riktigt kittlar runt hörnet, skulle jag vilja säga, det är ju liksom när vi börjar prata självkörande fordon på olika sätt och vis där. Och det är ju också jätteavgörande då att man har en infrastruktur med så låg fördröjningseffekt som möjligt. Det vill säga att det här handlar om nanosekunder när man ska reagera på olika sätt och vis. Många av de här IoT-lösningarna idag som vi ser, de bygger på, som du pratade om, en soptunna. Nu är jag full, nu ska jag tömma, så sänder man en signal. Den är ju inte tidskritisk, möjligtvis efter ett dygn då, men liksom då, men i det här så pratar vi nanosekunder. Det räcker att man skickar en signal. Och det här är jätteintressant då, därför att i trafiken, vi kommer se en framväxt av självkörande, framförallt i kollektivtrafiken, så kommer vi se en framväxt av självkörande fordon, och så småningom även andra typer av transporter och liknande i städerna. Och då kräver det att vi har en hög grad av kommunikationshastighet i de här näten. Och där kan man säga att 5G kommer vara en sån tongivande teknologi då. Och där från Stadsnätsföreningens sida så driver vi då diskussionen med regulatorn på det här området, Post- och telestyrelsen nu då, om vad heter det, hur ska man se på 5G? Är det en operatörstjänst eller är det en förlängning av fiberinfrastrukturen egentligen, eller egentligen en samhällstjänst? Vi hävdar att det inte är en specifik telekomtjänst, utan det här är ett förutsättning för hela samhällets digitalisering. Och när du säger operatörstjänst, då tänker jag 3G och Telia, och sen kom 4G, ett antal operatörer. Ja, men det är ju så att i den traditionella mobiloperatörsvärlden då, så är det ju så att du har en operatör som du köper en tjänst av. Tittar du i vår fasta stadsnätsvärld idag, så är det ju så att du har en internetuppkoppling, men sen väljer du den tjänsteleverantör du vill ha i nätet. Okay. Så att säga då, det är det man pratar om i de här sammanhangen, det är öppen infrastruktur. Ja. Och det kan man säga att Sverige är ju världsledande på det området när vi kommer till öppna bredband. Och det tycker man ska ha med sig i bakgrunden i det här, när man nu börjar titta på hela IoT-utvecklingen för kommunerna till exempel. Okay. Och den strukturen med stadsnäten, är det någonting liknande vi kommer att se här nu då? För ni har någonting som heter Stadshub. Ska du ta det? Stadshub, det är en basinfrastruktur för internet och things, byggd på en teknologi som heter LoRa, som är byggd för att enkelt plocka in sensorsdata, transportera den till sensorns ägare. Och det är sensorer som inte behöver speciellt mycket kapacitet. Alltså inte bilder och video och sånt, utan ett mätvärde. Soptunnan som är full, någonting åt det hållet. Och som inte heller har de kraven som Mikael pratade om, en självkörande bil, utan här är långsammare. Men det är samtidigt... Det är ju den stora mängden utav sensorerna som kommer kunna nås utav den infrastrukturen. Och det är en infrastruktur som vi har satt upp, som vi kallar Stadshub, och som är öppen för alla aktörer, för staden, för privata företag att använda. Så har man en sensor så kan man
få hjälp med kommunikationen och få ut sin information från när du säger hubb, då tänker jag ett nav. Är det så man kan se på det? Det kan man se det. Det är massa sensorer här ute och så pratar de med någon central låda. Ja, och sen sensorns ägare får sin data på så via den här lådan så går den då till den som ska ha data. Förbindelsetjänst. Okay. Som gör två saker. Det ena är att den skickar informationen från sensorn till ägaren utav sensorn. Och det andra är att den kan positionera var befinner sig en sensor. Om den till exempel är en rörlig, sitter på en cykel eller någonting sånt. Ja. Så kan man ju även då markera var befinner sig den här. Ja, just det. Och ni ägs av Helsingborgs stad? Yes. Ja, okej. Okay. Och ni bygger nu upp den här infrastrukturen. Mm. Okej. Okay. Betyder det att ingen annan får komma in och bygga sån här infrastruktur? Vem som helst kan i praktiken bygga. Vad vi tror är viktigt, det är just att det är kommunen som tillhandahåller en sån öppen infrastruktur som alla kan använda. Det sänker ju tröskeln för ett företag som vill börja automatisera, sätta upp sensorer. Så istället för att man själv ska behöva bygga upp en insamlingsstruktur med så kallade gateways, alltså master och sånt för att prata med sina sensorer, så kan man faktiskt få den tjänsten. Man kan haka på eran lösning. Man kan haka på den och få det och på så sätt väldigt, väldigt snabbt börja jobba med internetstängt. Så det driver ju utvecklingen. Och den är öppen för alla. Sen kommer det finnas parallella. Det är ju 5G, 4G, det finns olika sätt att kommunicera. Fibernätet är ett annat. Okay. Där man också kan prata med och samla in data. Om man tänker på den här strukturen som en järnväg, det är lite den bilden jag får i huvudet, så här byggs infrastruktur men väldigt många får köra sina tåg på den här järnvägen. Det är en ganska bra liknelse tycker jag. Ja. Absolut. Och det är ungefär så det ser ut i våra stadsnät? Ja, alltså, jag tycker Öresundskraft är ju en del av elbranschen. Jag tycker liksom, det finns en elleverantör som ser till att bygga infrastrukturen och sen så sätter jag in förbrukare i min lägenhet eller mitt hus med olika saker där jag köper. Det är ju inte elbolaget som levererar lamporna jag ska använda eller diskmaskinen eller vad det kan vara där. Och det är ju det. Hela grunden för stadsnäten bygger ju på det som vi pratar om, öppen infrastruktur som gör det att vem som helst på egentligen lika villkor ska kunna leverera sina tjänster i de här näten då. Jag tycker knyta till det här då, alltså, om man ska liksom titta på ett perspektiv så alltså, det här initiativet med att skapa ett gemensamt sånt arbete, jag tror det är viktigt och framförallt att få kommunerna att vakna upp i det här då, för när man går in och tittar på hela IoT-utvecklingen i ett aggregerat perspektiv så säger det att kommunerna i Sverige globalt skulle man kunna säga då, men om vi nu fokuserar på Sverige så är det så här, kommunerna kommer i Sverige, det kommer vara de största användarna i räkna i volym när det gäller IoT-sensorer på olika sätt och vis. Och det har att göra med att en sån stor del av vårt liv är relaterat till kommunen. Det är VA, det är vägnät, det är trafikljus, det är fastigheter, liksom, you name them allihopa där. Och det är en otrolig mängd sensorer som vi pratar om i förlängningen som kommer finnas i samhället då. Vi kommer inte förflytta oss 5 meter på gatan utan det kommer finnas en sensor av något på något sätt i framöver när vi tittar framåt då. Och vi har gjort en ganska ordentlig genomlysning från vårt håll för att försöka förstå det här och vi har skadat liksom lagren från hela VA-nätet som ligger i backen egentligen, elnätet där upp i vägytan, trafikstolpar, busskurer, vad heter det, vägljus och sen upp i fastigheterna och så vidare där då. Jag överdriver inte, jag säger det, att vi kommer att prata mer än en sensor per invånare så att säga, om inte så många år framåt tiden när man tittar på kommunerna. Och det här handlar helt och hållet som vi pratade om tidigare egentligen. Det handlar om att ja, du har en mängd pengar som du har för att sköta kommunen och vi ställer allt större krav på att saker och ting ska fungera bättre och bättre, men vi är egentligen inte i grunden mer beredda att betala mer för det och då måste du in med helt nya verktyg och IoT är ett sånt jätteviktigt då i det här sammanhanget, så att man kan säga att IoT är ett av de viktigaste strategiska verktygen för kommunerna i deras digitalisering de här kommande åren där. Och ur det perspektivet så är det oerhört viktigt att man som kommun så att säga, ha förmågan att ha det strategiska tänket och framförallt ha rådigheten över all denna data som kommer att förflyttas i de här näten på olika sätt och vis då. För det här handlar, du sa innan, att stadens kontrollrum lite grann då, det är väldigt mycket det. Utan att säga att staden ska
äga all information själv, så måste man ha kontroll på den. För att väljer du att hitta en lösning där som är leverantörsspecifik, som kanske är inlåst då i det här, i just den här, det kan vara fastighetsförvaltning till exempel, som ett exempel där då, det gör det att då inte den tillgången tillgänglig för att kunna göra ett större makroperspektiv för kommunen, kunna göra mätdata eller kontroller eller liknande då. Så att det är rådigheten och öppenheten så att säga, och se det som stadens kontrollrum, hur man hanterar all den här datan. Det kommer att vara högst relevant. Vi återkommer till rådighetsfrågan här alldeles strax. Cecilia? Nej, jag återkommer gärna till rådighetsfrågan också, men jag tänker på det här som du säger också, att vi kommer att ha sensorer överallt. Och vi kommer att behöva det. Det finns ibland en diskussion och en rädsla för. Det fanns mycket för 10-20 år tillbaka att man blev övervakad. Men för att vi ska kunna ge den bästa servicen till invånarna i stan så behöver vi få mycket bättre håll på vad är det vi faktiskt efterfrågar. Idag som kommun så levererar vi ett antal servicedelar. Många vet inte ens om att de kanske har varit i kontakt med kommunen, för man vet inte vad kommunen levererar. Men vi behöver få koll på, precis som vi säger här, mindre resurser. Vad är det man faktiskt efterfrågar? I Helsingborg har vi börjat prata om livsresan. Att vi har 144 000 invånare, därutöver besökare och företag. Men varje enskild av de här livsresorna behöver vi få en känsla för, ja, men vad är det man som invånare söker och vill ha? Och där blir den här informationen genom IoT helt avgörande för att vi ska kunna känna av och få koll på, ja, men vad är det för service man vill ha och hur ska vi leverera den på bästa sätt dygnets alla timmar. Och så att vi blir relevanta för invånarna. Jätteviktigt. Jag tänker på en annan aspekt på det här med rådighet är också, förutom då att förenkla för både kommunen men framförallt för alla de andra aktörerna, privata aktörer, marknaden, tjänsteleverantörer som nyttjar de här sensorerna, så är ju långsiktigheten en nyckelfråga. Det vill säga att vad som händer in med IoT och med hela den utvecklingen, det är att de gamla delningarna mellan olika sektorer försvinner. Ja, men det här är kommunal verksamhet, det här är företagsamhet, det här är privat sfär. De försvinner. Kommunen kommer att använda data som genereras från ett företag eller från en privatperson för att faktiskt leverera sina kärnleveranser och sina kärnprocesser. Och samma sak så kommer vi ha företag som bygger tjänster och levererar och säljer tjänster. Där är faktiskt kanske en stor del av datat kommer från kommunen. Och det här liksom, då måste kontinuiteten, långsiktigheten finnas. Att du måste veta att bygga in mina viktigaste verksamheter ett beroende utav till exempel sensorer, så måste jag veta att det funkar. Det funkar idag, det funkar imorgon, det finns en kontinuitet. Och där har vi då som kommunala bolag en jätteviktig roll, just att tillhandahålla sådana infrastrukturer och ha rådighet över dem. Ja. För det skapar förutsättningar, skapar utveckling. Okej. Okay. Jag tänker på någon, nu ska vi se om jag får fram hans namn här. Finsk klingande namn, jag hittar det inte just nu, men han är alltså en av cheferna på datasäkerhetsföretaget F-Secure. Många av er känner säkert till det. Han sa så här att Internet of Things är den stora attackytan för hackare under 2018. Dels för att det nu kommer på bred front. Det finns väldigt många IoT-enheter som vi har hört. Men också att folk är omedvetna om säkerhetsaspekterna kring det här. Och då blir ju en logisk följdfråga. Hur är säkerhetsaspekterna i det här? Jag menar, om jag har en sensor här nu någonstans i Helsingborg eller i Karlskrona, kan jag vara säker på att den datan kommer till den här hubben som den ska, att den kommer till mig i oförvanskad form? Det kan man vara ganska säker på i den meningen att allting är, det är krypterad trafik och så vidare. Nu har jag inte läst just den rapporten, men jag misstänker att den pekade på det här när vi bygger in när kylskåpen och prylarna som faktiskt har datorkapacitet i IoT, som kan då i stort sett kidnappas och användas för såna här överbelastningsattacker och sånt. Jag misstänker att det var det som syftade på. Den sortens kapacitet har du inte i en sensor.
Så det är inte riktigt samma fråga, men säkerheten är ju helt avgörande. Du ska ju veta att den här sensorns trafik, det är ägaren som får den. Och det sker ju en kryptering i olika lager. Ja, och att ingen annan får tillgång till datan. Precis, med tanke precis. På vad vi har pratat om. Om du inte väljer att göra det, vilket är en annan jätteviktig fråga sen, att tillgängliggöra datan som form av öppen data. Ja. Men då är det ska ju vara ett medvetet val. Det ska ju inte vara för att någon annan har hackat den. Nej, precis. Ja, och det där är ju jätteviktigt. Vi jobbar ju i Helsingborg väldigt mycket med open source när vi bygger våra plattformar. Till exempel, open source, det betyder? Ja, det innebär att de utvecklare som sitter med oss och kodar nya, som till exempel Guide Helsingborg, det är en app som vi har där man kan gå in när man kommer in i Helsingborg, ladda ner den appen och så kan du få upplevelser på våra museum. När du går med appen inne på stan så kan du helt plippa upp och säga här har vi en guidad visning, vill du göra det med din mobil? Och så får du en historisk vandring eller en kvinnokarta över kända kvinnor i Helsingborg till exempel som har gjort bra saker. Den har vi ju byggt helt öppen, vilket innebär att den delar vi ju med oss av till andra kommuner och låter andra vara med och få använda helt gratis utan att det kostar någonting. Men det är ju en helt annan sak än det här med data som är väldigt viktigt att skydda. Och där har vi ju väldigt mycket kunder och klienter där vi absolut inte vill liksom, med sekretessbelagda uppgifter och så. Ja. Och det är ju väldigt, väldigt viktigt att hålla isär de där delarna. Ja, ja. Okej. Okay. Men det finns ju någonting som är å andra sidan väldigt likt. Ja. Och det är ju att dela med sig och samverka. Ja. Det vill vi ju göra och det gör vi ju också med många kommuner. Vi återkommer strax till det. Du hade någonting. Ja, alltså jag vill ändå flika in i att självklart är det ju så här att jag tror de som arbetar med de här frågorna är generellt sett bra insatta. Men generellt sett skulle jag säga att kommunerna överlag är ganska aningslösa i säkerhetsfrågorna då. Och jag menar, det är bara ett år sedan vi hade Transportstyrelsen och den skandal som kom runt omkring hur de använde sig av underentreprenörer på olika sätt och vis. Det finns fortfarande en stor aningslöshet i samhället om IT-säkerhet. Och det här, man ska inte flagga upp problem, men jag tror att man måste vara medveten om att vi kommer göra ett antal kullerbyte i olika sammanhang. Hur och det kommer se ut, det vet vi inte ännu så länge. Men det är ju jätteviktigt att egentligen liksom överallt, alltså den som jobbar med sådana här prylar eller den som är kravställare i det här fallet, kommunerna har den relevanta förmågan och kunskapen att kunna ställa krav gentemot olika aktörer att säkerställa skydden. För ytterst handlar det om vår integritet. Inledde med att prata om GDPR här, om filmning så att säga. Det är alltså hela nya dataskyddsförordningen, den biten där, ställer till det på olika sätt och vis och skapar en massa risker. Jag brukar i de här sammanhangen säga det att liksom det är inte många som i vardagslag sätter sig en bil från 50-60-talet och kör i vardagstrafiken idag, för de är formligen en dödsfälla. Men, det tog 50 år för bilbranschen att bygga upp fordon som är faktiskt ganska säkra idag. Jag skulle säga att vi har i den här branschen mindre än 5 år på oss att bygga upp en liknande, samma typ av säkerhet när det gäller att hantera datat i de här näten och i det som sänds överallt hit och dit fram och tillbaka. Och man måste ha respekt för det. Det är någonting man måste jobba med kontinuerligt hela tiden och man måste ha en kunskapsbas och det måste varje kommun ha. Men du målar ju upp nu är inte det här ett datasäkerhetsseminarium så det är det vi ska prata om. Men då har vi kommunala företrädare som tycker det här är jättespännande, som ser stora möjligheter och det handlar om er vision och framtida stadsutveckling och alltihop det där. Och ni hoppar med båda fötterna först in i det här. Och så kanske man inte är mogen för det. Jo, det tror jag. Vi backar upp de här. Det är som är grejen. Nej, alltså det är livsfarligt att sticka ut takan i det här då, men man måste ha medvetenhet och den kommer ju byggas med vart efter, alltså i takt med att vi bygger upp och har en samhällsfunktion med IoT eller den här typen av generellt sett digitaliseringen, så måste säkerheten följa med i det sammanhanget. Och där tror jag det är att återigen, vi som jobbar i branschen tror jag har en bra insikt i de här sakerna, men den som står lite utanför har kanske inte samma insikt, där man måste våga ställa de här jobbiga frågorna i olika sammanhang och man måste se till att man har kompetensen i slutändan. Bra, okej. Okay. Right. Har vi några kommunala företrädare här förresten? Har vi någon
kommunalråd. Och... Ja, vad bra. Jag ska säga det. Ni ska få chansen att komma in här om några minuter med frågor, för det är bra. Mm. Janne, ni jobbar någonting med som heter, ni har vidareutvecklat Stadshubben till någonting som heter Stadshubsalliansen. Mm. Ska du förklara vad det är för något? Ja, det kan jag göra. Helsingborg då har ju startat någonting som heter en Stadshubsallians, där man då jobbat ett 30-tal kommuner med att samverka kring det här IoT. Och det är ju ganska naturligt för oss i en liten medelstor stad att man samverkar. Vi måste samverka. Och just när det gäller de här öppna stadsnäten så har vi har likartade affärsmodeller. Allting bygger på öppenhet, så det är ganska enkelt för oss att gå in i ett sådant samarbete. Vi känner oss trygga med detsamma, och det är viktigt för oss. Och inte minst alla skalfördelar som finns. Det är allt ifrån att vi driftar tillsammans, upphandlar tillsammans och sådana här saker. Det är ju jätteviktiga när man kan inte göra det här själv. Man kan inte vara isolerad i, som i vårt fall, sydöstra hörnet. Vi måste vara med i något större, känner vi. Och det här är jätteviktigt för oss att vara med. Och då kan man diskutera säkerhetsfrågor till exempel. Mm. Det gör vi också. Det är jättebra. Här vi har träffats ett antal gånger. Nu har det varit ganska ofta i månaden. Och har olika agender där vi går igenom allt från marknadsfrågor till teknik och även verksamheten diskuteras ganska flitigt här nu över tid, så det är viktigt. Och vi delar också erfarenhet kring våra piloter, kring våra prototyper vi tar fram i olika kommuner. Så att om vi hittar på något roligt i Karlskrona, där vi då kanske övervakar parkeringsplats eller något annat, så är det väldigt enkelt för Helsingborg och tvärtom att implementera dem. Det är en jätteviktig del när det gäller då... Copy and paste, som det heter. Ja, modern svenska. Och precis. Ja, exakt. Så är det. Ja, okay. Ja, och jag tror att vi måste göra mer av det där, ännu mer av det framåt för att vi ska klara det. Du sa det att varje kommun måste ha kompetensen för att klara det här. Jag tror nästan det blir svårt för de mindre kommunerna att ha den kompetensen hemma, att klara hela de här upphandlingarna och kravställan. Så att jag tror vi måste hjälpas åt där. Annars tror jag det blir svårt. För det är som du säger, det är väldigt svårt. Ja, det är lätt att misstolka när jag säger att varje kommun har det. Det är ju faktiskt inte detsamma som jag säger att kommunen själv ska ha det. Man måste säkerställa det då. Precis. Och där tror jag att vi har ju faktiskt, de måste ändå titta på vad politiken gör nu på näringsdepartementet, eller förlåt, finansdepartementet med Ardalan Shekarabi i spetsen har ju faktiskt skapat en ny lagstiftning som underlättar samverkan mellan kommunerna när det kommer till digitaliseringsfrågor till exempel. En helt ny färsk lag då, som ska underlätta det här med samverkan över kommungränserna i sådana här typer av frågor. Stadshubsalliansen har ju verkligen visat att det finns ett behov. Vi har ju vuxit med i storleksordningen en kommun per vecka under... Hur många är det nu? Det är över 30 kommuner idag där det byggs stadshubbar på samma koncept, vilket innebär att en tjänsteleverantör som använder den här infrastrukturen integrerar mot plattformen och sen kan börja leverera sina tjänster i samtliga stadshubbar enhetligt i samma ögonblick. Så det här erfarenhetsutbytet och sänka tröskeln gör att vi driver IoT-utvecklingen på ett enhetligt sätt. Och blir det en, som vi hoppas och som vi tycker det börjar ta formen av, faktiskt en svensk standard. Så här kan man jobba med den här typen av enklare sensorer. Att det blir en standard. Då blir det enklare. Det driver utveckling. Du behöver inte ha massa speciallösningar, utan du vet att det funkar. Samverkan är jätteviktigt. Jätteviktigt. Vi ska se, vi hade några kommunala företrädare. Du vill ställa en fråga. Har vi någon mikrofon? Kan du hjälpa mig? Tack. Prata i mikrofonen så alla hör din fråga. Tack för hjälpen. Jättesnällt. Tack. Anders Fogius heter jag. Är vice ordförande i Gävle Energi. Två företrädare för Gävle Energi sitter här bredvid mig. Men jag är politiker. Och då är det så här då att det är mycket intressant ni pratar om. Och du berörde lite grann om det här. Hänger vi kommunpolitiker med i den här utvecklingen? Alltså det är ju så att ni ligger ju ett strå före liksom vi politiker förmodligen. Men det är ju det här som är viktigt. Det finns en osäkerhet, det finns misstänksamhet, det finns, jag kan, you name it, det finns hur mycket som helst. Va? Så att det här är ju viktigt att vi politiker hänger med på spåret här. Så ni har en skyldighet att informera väl på ett bra sätt pedagogiskt.
hoppas vi har fått ett litet bidrag idag. Och frågan är ju då, hänger vi med? Det är ju liksom, jag vet Helsingborg, hur ni funkar i Helsingborg och sådär. Jag vet, en kollega till mig som styr det. Nej, men jag ska börja bara säga kort. Ja, visst. Jag tror en viktig del, nu har vi tyvärr inte vår digitaliseringsdirektör här idag, utan jag är ju kommunikationsdirektör och jobbar liksom med kommunikationsbitarna. Och en del tror jag är jätteviktigt, både när det gäller den här rädslan som uppstår, för det gäller ju oss alla. Ja, men vad är det här för någonting? Ny teknik, digitalisering, kontroll, behov av liksom att ha... Jag tror jättemycket handlar om information. Att mötas och prata. Men vad är det här för någonting? Därför det är ju... Vi pratar mycket tekniska termer här. Att förklara vad det här faktiskt handlar om och vad det kan ge och vad det kan skapa och hur vi gör det tillsammans. Men där tror jag att vi alla har ett ansvar att göra det ihop. Och till viss del så kan ju politiken göra det. Men jag tror att vi är flera aktörer som behöver gå in där och föra det samtalet tillsammans. Det tror jag. Komplettering där, så skulle jag säga mitt absoluta svar är att 1 av 10 kommuner hänger med. Ungefär som det ser ut. Vad sa du? 1 av 10 kommuner har du, där du har kommunledningen som förstår vikten av de här frågorna. Då. Så 90% kan inte det här? Det säger jag inte. Det finns olika grader i det här. Men är på, om man säger tillräckligt, i de här frågorna. Och det bygger på att vi gör ett antal olika undersökningar som är riktade mot kommunerna då, i olika sammanhang. Men det här är ju en utvecklingsresa, så att man behöver inte misströsta sig. Alltså, man måste förstå det här är en utvecklingsresa. Vi är inne i en förändring i samhället. Och då kan man säga så här då, att är jag folkvald politiker så måste jag vara oerhört lyhörd och jag måste se till att börja jobba med de här bitarna. Men sen är det ju en jätteutmaning beroende på, Helsingborg är en ganska stor kommun där, men vi har faktiskt stort antal kommuner som är kanske bara 10-15 000 invånare och ändå färre invånare många gånger där. Och det är ju en omöjlighet att hänga med i alla de här frågorna där. Och där vi pratar från vårt håll väldigt ofta om det offentliga ledarskapet hela vägen ut kommunen, där man måste ta ledarskap i de här frågorna. Men det är ju också staten och regeringen och myndigheterna då. Och här tycker vi då till exempel att där finns flera departement som skulle kunna vara mer tongivande i att backa upp i, ska vi säga, mallar, utbildning, information så att säga, ut mot er kommuner. Om man nu tar vårdsektorn så att säga, så finns ett antal saker som omgärdar den biten. Men det här är en jätteutmaning, för informationssamhället som vi är i då är ett informationssamhälle, och hur får du ner extraktet i det här och får en tillräcklig information som gör att du kan ta rätt avvägda beslut. Det här är en grymt stor utmaning, säger jag. Det hade ju varit väldigt bra till exempel om Socialdepartementet gick ut och gav liksom mycket tydligare råd till kommunerna. Ja, men vad är det som gäller? Hur kan vi jobba med det här och på vilket sätt? Som ett exempel hade det nog varit rätt så bra. Jag kan bara understryka det du säger och det du säger, Micke. Det här är jätteviktigt. Vi är bara i början av början på den här utvecklingen. Vi pratar om infrastruktur, kommunikation, nästa steg liksom, att informationen blir infrastruktur, att ordna det så vi kan använda det. Man måste in i matchen. Så här. En fråga. Oh, hallå. Hej, jag heter Dennis Moström, kommer från Örnsköldsviks kommun, utvecklingsavdelningen där. Jag jobbar som strateg. Och jag funderar lite konkret så här. Nu när ni har byggt upp det här, nu är det ju liksom bolag och kommun. På vilket vis har ni finansierat uppbyggnaden av det här stadsnätet? Hur finansierar ni och tänker ni kring driften av det? Och vad ska jag säga, tar man betalt på något sätt för de som hookar upp sig mot det här nätet nu? Korta svaret, ja. Det är Öresundskraft som har tagit initiativet, byggt upp den här infrastrukturen, och den på samma sätt som stadsnätet säljer förbindelser, alltså kommunikation, så erbjuder vi det här som en tjänst, en kommunikationstjänst. Kommunen är en kund i det fallet och köper förbindelser mellan sina sensorer och för att plocka in data. På samma sätt köper ett privat företag eller en tjänst eller vad det är. Så det är en tjänst. Någon mer publikfråga? Passa på nu. Ja, varsågod.
Mikael, du sa att vi skulle kanske ha mer än en sensor på invånare, och jag har ju stött på det här i ett sammanhang utomlands. Jag var på världens största mässa för de här prylarna vi ska koppla upp i våras, och då fick jag ett intressant infall från Kina som jag ville testa på er. Det var att man tänker sig att man ska vårda i Kina, i kanske en agrarkultur, så ska man vårda sina sensorer som man har tagit ansvar för, ungefär som man vårdar sin köksträdgård. Mm. Så att man med en miljard, man ska koppla upp en miljard kor till exempel. Man ska koppla upp en massa saker i Kina, pratar de stora kinesiska företagen om. Och då har man tanken att ungefär vi skulle kunna översätta till Sverige att man får bonus på trafikförsäkringen om man kör skadefritt. Mm. Om man sköter sina sensorer så får man dem, där pratar man om helt andra betalningsmodeller. Men det skulle kunna översätta till svensk kontext, så kanske man fick lite rabatt på el. Räkning. om man gav bra data. Om man gav bra data. Ja. Och det är för vi så mycket sensorer. Så jag vill gärna höra hur ni har tänkt på det här. För att det är ju, när man börjar prata expansion så har man först ett behov. Ja. Men hur ska man sedan ta vara på alla de här prylarna vi får? Jag menar, vi har i vårt hem har vi wifi-routern som vi får ta hand om. Vi får ta hand om, och det här är mycket mer. Så det är, jag hör gärna vad panelen säger. Den här kinesiska tyckte jag var jag förtjust i. Jag tror ju att vi har ju faktiskt hjälp till självhjälp väldigt mycket. Alltså, titta ut på landsbygden så är det ju mycket så det funkar egentligen i ideell insats idag. Det är hela vår bredbandsutbyggnad på landsbygden har egentligen gått till på ideella baser. På det, där man har egentligen tagit spaden i egen hand och grävt ner fibern. Men jag är övertygad om att... när man gick från jordbrukssamhället till industrisamhället så var man då så väldigt orolig för att inte det skulle finnas nya arbetsuppgifter. Men det var ju att man flyttade in till städerna då, så fick man andra typer av arbetsuppgifter. Jag är ganska övertygad om att hela de här sensorerna och den hela IoT-fieringen av samhället kommer leda till helt nya då, tjänster runt omkring, underhållsansvar och så vidare, där du har de bitarna. Du skapar en bransch eller en aktör på grund av det. Ja, jag kan tänka mig att det kan funka så där, men problemet är ju då att få alla göra det. Men jag kan mycket väl tänka mig att de som är om och kring sig kommer vilja kunna få den här rabatten. Så då får Öresundskraft ge någon extra rabatt där någonstans. Jag tror det är faktiskt lite samma mekanism som är open data. Du bidrar med data och du får någon nytta tillbaks. Så det är samma grundtanke. Och sen exakt hur betalningsflödena ser ut, det är en annan sak. Nej, men intressant. Vi kan väl vara överens om att det finns utrymme för nya affärsmodeller här kanske. Definitivt. Hörrni, klockan går när man har mycket och intressant att prata om. Någon sorts summering här då. Internet of Things kommer på bred front, har vi hört från de kommunala företrädarna. Säkerhetsaspekten är jätteviktig. Kommunerna måste på. Vi fick en fråga här ifrån Gävle som berörde detta. Möjligheten till nya affärsmodeller, vikten av IoT och möjligheterna för detta i till exempel vård och omsorg. Jag ska avsluta med en fråga som man ställer på anställningsintervjun. Det vet ni hur det är, va? Tycker ni att ni har fått fram det ni ville säga? Så att vi börjar med dig, Mikael. Oj, jag vänder på det och egentligen säger, eftersom vi har haft en fråga från kommunrepresentant här, så säger jag det mest konkreta kommunledningen kan göra, det är att ställa krav på sina förvaltningschefer, att gå ut till dem och säga, jag vill veta vad du kan göra med digitaliseringen, ta fram en rapport, beskriv vilka effektiviseringar du kan göra och kom och presentera det till mig eller till oss i kommunstyrelsen, och låt dem ta den vägen, så att säga. Där på det viset så bygger kommunen upp också en digitaliseringsstrategi som kommer bli förankrad underifrån. Det var väl tydligt och bra. Ja. Cecilia. Ja, vi är redan på gång. 2022 har vi stadsmässa i Helsingborg, och då kommer vi att visa upp hur vi bygger den smarta staden tillsammans med invånarna, där både 5G och ett samarbete med Helsingör kommer att vara väldigt centralt, och där förvaltningarna faktiskt levererar nya häftiga idéer på hur framtidens stad ska byggas, och där IoT är en väldigt viktig del av det. Så att vi kör. Ja. Oändliga möjligheter. Mm. Ja, om jag har fått fram att det är viktigt för kommuner att etablera stadshubbar och faktiskt ha rådighet att ta initiativet i att
driva IoT-utveckling genom att göra det möjligt genom att sätta en basinfrastruktur. Ja, då har jag fått sagt det jag tyckte. Okej. Ja, nej, det jag tänker är att vi kopplar upp väldigt mycket sensorer och jag tror man ska slå ett slag för stadens kontrollrum också. Vi får inte glömma bort det. Någonstans ska man möta, vi ska övervaka och vi ska kontrollera de här. Att man bygger en funktion, i alla fall tänker den funktionen redan nu. För det här kommer bli väldigt mycket data, väldigt mycket sensorer och det måste man på något sätt enhetligt styra. Så det är, stadens kontrollrum blir viktig i nästa steg. Okej. Okay. Och med det vi nämner är klockan kvart i. Då stänger vi den här diskussionen och det här samtalet. Tack ska ni ha. Vi ger våra paneldeltagare en applåd. Tack.